älskar det sunt Stockholm. Vi är hemma nu. Tack för att vi fick komma hem till er här ikväll. Har ni det bra? Har du det bra, Sebbe? Det var helt perfekt. Stig, har du det bra? Det här är fantastiskt. Det är faktiskt en speciell dag idag, inte bara för den första dagen här. Utan även för att Steve Angelo fyller 30 år. Exakt. På tre så vill jag ha den högsta sniket, den högsta sniket som ni kan göra. Grattis Steve. 1, 2, 3! Everybody wanna know.